Ja, det har passet. Har du et film til YouTube? Har du ikke det, jeg? No family! Ja, det er jo! Så gjør man. Skal vi stå seg litt sammen på? Ska de riva skåpet tillbaka? Var de bor i skåpet? Kom igen nu Pelle! Pelle! Coach! Coach! Jag håller det här åt dig! Ser du jag jättestor? Jo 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 jo! Vapen! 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 Kom igen nu! Coach! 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 47 mål! 47 mål! Kom igen nu coach! Nej! Jag måste ju få känna lite då. Pelle, kommer Pelle-musiken då? Ja, sen på Milja. Nej, nej. Upp, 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 upp. Pelle-musiken. Vad ska jag göra?